alltså, vi har liksom ingenting att vlogga alls. Så vi tänkte, vi drar till ICA helt random, köper någonting helt random. Sen vloggar vi helt random, så det här är en helt random vlogg. Liksom, vad ska vi ha då? Coca-Cola, ja, men det är tungt. Nej, vi tar något lätt att bära. Som nu är det där. Exakt, vi måste köpa kassar. Så är det här. Det här är ju choklad. Helt godis. Lakritspipor. Mm. Jag köper grädde. Uff, du köper bara fett råkigt. Mat. Jag ska beställa. Ja. Då köper vi godis och cola. Men däremot glass. Nej, det kan vi slösa pengar på. Vad sa du? Fuck glass. Jag är inget fan av det. Jaha, det är jag. Det är som du sa att tänka. Aha, du gör det. Har de inte min choklad? Nej, den är ju typ laktosfri. Titta. Ja. Du som inte gillar glass. Jo, men det där ser gott ut. Ja, eller hur? Det var därför jag köpte. Titta, sånt här gillar du väl? Frysta spagetti. Visst. Nej. Jo, det är gott. Okej. Kan man värma upp? Ja. Det är inte riktigt. Nej, det är inte frys. Jag fattar väl att man måste ge dem i ugnen här. Det var det jag hade med att de skulle vara frys. Nej! Alltså, sånt här ska jag vilja testa. Ja, hårfärg. Jag skulle vilja ha röd, liksom. Jag vill inte färga mitt hår, actually. Nej, alltså egentligen inte jag heller, men det är kul någon gång om sen. Det här är min bästa vän. Alltså. I know, det är min bästa vän alltså. Också. Det är på rea, men det är ändå för dyrt, tyvärr. Den här, I love. Jag älskar den här. Oh, kolla! Svart vinbär. Usch, vad kräftigt. Ja, en krona. 2 kronor. Oj, jag spelar in i min ficka. Okej, nu har vi handlat. Det blev typ vitlöksspagetti och nudlar med gräddsås till middag med andra ord. Coolt. Jag har en kamelpung i handen. Det har börjat bli fett mörkt. Alltså typ klockan är vadå 4. Det blir lite kallt också att gå och bära på frysna baguetter. Jag har ju glass. Men du har ju en påse, lilla du. Men upp. Jag håller dem under min barm, så att säga. Varför heter det barm? Alltså, kamelpung är det bästa som finns. Okej, du snackar om pung och jag om barm. Alltså, det ska... Ursäkta, jag tappade er. Vänta, nu är ni säkra. Vi ska ha en serie om yrken. Men vi vet inte riktigt hur det kommer att bli, för vi får inte spela in dem, men stay tuned. Exakt. Vi ska besöka olika yrkesroller liksom. Men det kan väl bli lite intressant. Lite arbetslivsintervjuer på den här kanalen. För nu är det så här, eftersom jag har en totalt 1000 människa och inte arbetar. Nå fest till dem som inte arbetar heller. Ni är inte husade, det är bara jag. Nu tappar jag vad jag skulle säga. För jag börjar tänka på att jag dissar folk. Ja, det kommer folk där borta. Ni ser dem där. Men man kan vlogga ändå. Det är lite det jag försöker att lära dig. Att man kan vlogga ändå. Hallå, vänta på mig. Vänta på mig. Vänta, man kan vlogga ändå. Hallå, vänta på mig. Jag ska lägga av.
Alltså visst är det kul att retas när hon ler ju, så det kan inte vara så farligt. Eller jag är fett elak, jag tar skit. Men nu har det magiska inträffat att nu är de bakom oss helt plötsligt, så nu kommer hon att slappna av. Titta nu, nu kommer hon plötsligt till bloggbejen. Ja. Ser ni? Titta! Säg hej till publiken! Hej. Annorlunda, eller hur? Eller bara jag som inbillar mig? Det här är det dummaste i hela Sorsele. Värsta kanten där liksom. Och det är där man måste upp om man har cykel eller man går. Så varför kan de inte göra en sluttning? Så man slipper hoppa till varje gång man ska dit liksom. Ja, ska vi få något ur henne till den här vloggen? Sko! Ja, vi ska dra ut en sko ur dig. Du har en pung i munnen så. Det var snuskigt. Jag har ju det. Usch, vilken minnes... Eller nej, inte minnesbild, jag har inte gjort det. Aldrig någonsin, men jag menar bara vilken... Är du säker på att du inte har gjort det? Jo, jag är rätt så säker. Alltså, vad heter det? Vilken mental image jag fick, liksom. Ja, vilken bild jag fick. En helt mental sjuk bild. Men vadå, jag har en kamelpung. Ja, men fy, jag tänkte på de här lilla håren som sitter på en pung. Det är så snuskigt äckligt. Jag bara... Jag skulle vilja ha det i min mun. Sluta diskriminera kamelpungar. Det är inte snäll. Men kamelhår. De känner kränkta. Oh, nej men fy. Nu kommer jag att tänka på den där roliga historien från vårat fail-klipp. Spermier har svansar, det är för att om man fastnar mellan tänderna ska man kunna dra loss dem. Alltså jag fick på riktigt sitta en evighet och förklara för henne vad det innebar. Jag kan förklara för henne vill. När tjejen ska... Usch. Ni vet vad. Då kommer de där ut. Spermierna kommer ut och då vill de inte fastna mellan tänderna, så då kan de dra loss dem. Är det de som inte vill fastna mellan tänderna? Jag trodde snarare att tjejer inte vill ha dem mellan tänderna. Jag tror inte de tänker. Eller jag vet inte, de kanske gör det. Jag ska vara först, jag ska vara först i lägen. Här kommer jag. Det är nog universums mest själviska och egoistiska varelse. Det är spermierna, för de ska först. Så här är det bara. Jag har vattnet spermier. Ja, det har jag med. Eller det är helt konstigt, för man är inte... Jag var inte jag förrän spermien träffade ägget. Så var halva mig då i spermien och den andra halvan i ägget? Eller vad? Inget jag. Det var lite mysko, det var väldigt djupt. Jag kan ett jättemörkt skämt med vågen säga. Men då får du inte, då stannar vi här. Alltså jag fick nyss reda på något. Eller är jag för sent ute nu? Bentish, The Bentish har slutat med YouTube. Isse sa det nu. Va? Oj, här ska inte oss. När hände det här? När hände detta? Åh, vad halkigt. Men alltså seriöst, jag halkade ihjäl, vänta. Alltså nu har fötterna ordning på. För en vecka sedan? Jaha, men då är det inte konstigt att jag inte har hunnit vara med. Hon har en video, nej nu orkar inte jag med, jag går. Vi kan sluta prenumerera, jag kommer inte lägga ut någonting på Insta typ. Jag kommer inte lägga upp på Snapchat typ. Men alltså jag förstår henne, för det är fett jobbigt. Men det är samtidigt kul! Eller hur? Jo. Ja. Men vad hemskt. Alltså hela min universum har gått i kras nu, känns det lite som. Ännu en YouTuber som lägger av. Okej, nu är vi liksom hemma då. Har vi någon påast? Har vi någon? Nej, vi har ingen påast. Nej, kan ni inte skicka lite påast till oss så vi har något att läsa? Kamelpungen till mig. Ja, godiset. Ah. Eller är det till gummi? Är det till gummi? Jo. Oho, I see. Ja, men nu går vi in och lagar mat. Ja, men då avslutar vi den här vloggen då. Hej då. Tack för att ni tittade. Adios.